Urban Escape handlar om att förändra ett B-läge i Stockholms innerstad till ett A-läge. Att få en död del av staden att bli attraktiv igen. Vi har haft två hus i kvarteret, det som heter T29 och T31. Och då är vi husarkitekter och jobbar för AMF. Analysarbetet gick ut på att se hur kan en byggnad eller ett kvarter vara förlösande för hur människor rör sig och får kontakt med andra stadsdelar. Att inte byggnaden och kvarteren blir hinder utan det blir naturliga mötesplatser, ett flöde för människor och liv. Hela Brunkebergs torg är aktiverat på ett helt annorlunda sätt än vad det var förut. Även gatorna runt omkring har aktiverats av nya innehåll och inte minst att komma upp på taklandskapen och uppleva den fantastiska utsikten över Stockholm. På distans så är det liksom en förnimmelse, det är en kulör och det är ett skimmer och det är en glans. Och på nära håll så är det textur och taktilitet. En byggnad ska kunna tåla att se både på makroavståndet, att smälta in i stadens kontext. Men man ska också klara den här uppgiften ända ner till mikro. Att hitta ett material som klarar båda delarna, det är jätteviktigt. Långsiktighet är ju det är vårt DNA. Det är det enda sättet att skapa riktigt bestående värde. Och då gäller det att jobba med aktörer, arkitekter till exempel, som förstår det. Och det har fungerat väldigt väl. Man har varit med och förstått att det här är viktigt för Stockholms stad och dess framtid. Intressant med att jobba med en fastighetsägare som AMF är att man har tid och rådrum att skapa någonting verkligen bra och unikt. Och det är ju en dröm för en arkitekt att jobba med sådana beställare. Hus står inte av sig själva. Hus som överlever och blir historiska, det är byggnader som människor är villiga att ta hand om. Bästa med Urban Escape det är att en del som länge var död har faktiskt blivit levande igen. Att jobba fram ett projekt som är unikt mitt i Stockholms hjärta och som är ett riksintresse, det har varit ett fantastiskt arbete.